Detta är det andra försöket att göra en bra speakertext till den här filmen. Möjligen går det lite bättre nu eftersom jag har försökt att dra ner ljudet tidigare. Det här kan alltså vara andra historiska försöket på min iPhone. Jag ska spela en film. Sommar på Hallstena, så kommer vi till Hammarby sjöstad, sjöskauterna som seglar i sjöstadens hamn där. Men nu är filmen äntligen slut.